damn. Hejsan på er och välkomna till denna vloggen. Idag har jag inte jättemycket planer. Jag ska åka och bada. Och det är typ det. Men nu ska vi snart fika hos mormor och morfar. Så vi ses snart. Kan du bara trycka på här knappen? Eftermiddag med dig. Hallå, kan du bara trycka på den? Där, nu så ska vi åka till Lantmännen. För jag måste köpa Hellosan. Och några lindor. Och sen efter det så ska vi till Sallet. Och sen så ska jag bada. Hur fan... Nu är vi på Lantmännen och vi har precis varit i stallet och fixat hästen lite. Så ja, nu är Lantmännen och sen så ska vi åka och bada. Nej. Nu ska jag ha såna här. Fast inte ett helt paket, utan vi måste kolla så man kan köpa styckvis. För det är 10 packor, det behöver jag inte. Det är klart att göra det, det är svart i. Det blir jättebra. Nu går vi och betalar. Köpa en liten mjölk. Ja. Jag tror att jag är i vägkvaran och kör ut. För det har vi dåligt med. Är på tempo? Ja. Mjölk borde de vill ha. Ja. Om de är öppet där. De kan ju ha stängt med. Har den stängt så den här? Det står ju jättefel. Ja, det gör ingenting.
mamma är bara och hämtar tidningen. Och sen så ska jag snabbt byta om, ta cykeln till mormor och morfar. Sen ska jag och min moster åka och bada. Så, ja. Jag vet inte om jag filmar innan, men då filmar jag med GoPro när vi badar själva. Så får ni se lite klipp från vattnet. Alltså detta är så jävla muppat. Åh, fan vad jag skäms. Ja, kul blir det i alla fall med badringen. Nu är klockan 7:15. Jag badade för typ 45 minuter sedan. Men min GoPro fuckade då, så den funkar inte. Men jag har fixat den nu, så jag ska bada igen. Så jag får film ifrån när jag badar. För då blir det lite roligare vlogg, känner jag. Så att jag får bada en gång till. Och sen vid lite senare än 8 kanske så går jag upp till stallet. I know what heartbreak feels like. I know I've shed some teardrops. I've been here before. You have done it now. Left me on the ground. This is it. I won't come back. If we don't stop. Nu har jag badat klart. Oj, nu är man lagom snygg. Så nu ska jag gå och duscha. Ja. Nu är det, ursäkta för extremt dåligt ljus, men nu är klockan jättemycket. Den är över 12 i alla fall. Och jag ska sova nu. Så att jag precis redigerat klart den här videon. Så jag ska sova nu. Så jag tänkte avsluta den bara. För jag såg att jag inte hade gjort det. Hoppas ni tyckte videon var rolig. Den blev inte jättelång. Som precis som gårdagen. Så jag får se om jag vloggar imorgon. Annars gör jag en. Det kommer upp en video som vanligt imorgon med. För er. Men jag vet inte om jag vloggar eller om jag spelar in någon annan video. Men det får vi se helt enkelt. Glöm inte att trycka tummen upp. Och prenumerera. Glöm inte bort det. Så hoppas jag vill se nästa video. Hejdå.